Vi kör igång då. Jag kommer visa dem på också. Så först så är det då denna gråa tjocktröjan. Det står Vogue på. Då säger den bara en sån här tröja så. Jag tycker den är skitsnygg och ja. Materialet här inne är jättemjukt och jättegodsigt och så. Så nu är den då på och den ser då ut så här. Jag tycker om den väldigt mycket. Den är väldigt, väldigt skön och så. Och yes, I really like it. Sen så är det ett par leggings. Och de ser ut så här. De är så här militärfärgade. Och jag har redan visat de här grejerna på bloggen. Men jag ville att jag skulle göra en hal video. Så tänkte jag, då gör jag det också. Men de är jättemjuka materialet. Och väldigt så här stretchiga och så. Jag kommer nog inte sätta på mig dem. Eftersom att de flesta vet hur ett par leggings ser ut liksom. Ja, men de ser ut så. De är skitsnygga. Och sen så är det två stycken magtröjor. Och alltså de är skitsnygga. Verkligen. Den första ser ut så här. Och den är vit och så är den diamant så. Så ser den ut så. Och så ser den ut så. Den ser ut så här helt enkelt. En magtröja som går över naveln. Ja, den är jätteskön och så. Så jag gillar den väldigt mycket. Och sen den andra var exakt likadan fast den var svart med vit diamant. Den är också jättesnygg och bekväm. Alltså de är skitsköna på. Så såg de magtröjorna ut på. Och alltså de är skitsnygga tycker jag. De är verkligen, verkligen bekväma på. Och tyget var bara underbart. Det var de grejerna för Ohio Center och jag är jättenöjd över dem. Igår så köpte jag ett par stövlar till nu i hösten. Och jag har redan visat dem på bloggen också, men ni ville att jag skulle visa dem i video och så här hur de såg ut på och så. Så det tänkte jag också göra då. Så här ser då boxen ut. Så står det Johnny Bulls Western Boots. Och ser ut så. Jag köpte då ett par Johnny Bulls. Och de ser ut så här. Och jag vill ha såna här slags stövlar jättelänge. Och jag har funderat lite mellan Prime Boots och Johnny Bulls. Men jag har hört mycket bättre om Johnny Bulls. Och ja, och dessutom är Johnny Bulls mycket billigare. Jag köpte mina för 1,6 och Prime Boots kostar 3,6. Så att de känns faktiskt som att de har sjukt bra kvalitet. Och de var jättebekväma och så. Så att ja, de ser ut så. Så har ni ett spänne här. Och sen så här är ett spänne. Och sen så på andra sidan så är det en liten grej här. Och sen så är det en dragkedja hela bak här. Och sen så här på sidan så står också Johnny Bulls där. Och detta är stor 37. Och grejen är att Prime Boots, själva foten är jättesmal och allting jättesmalt och så. Medan Johnny Bulls har lite så här mer utrymme i foten. Och det tycker jag är skitbra. Speciellt så här på hösten och så där det är lite kyligare. Så man kan få plats med till exempel ett par extra par strumpor ifall det behövs. Så jag tänkte att jag visar dem på också då. Så här ser de då ut på. Och ni ser mig i spegeln, jag vet. Men ja. De är jättebekväma. Så nu har jag ett par så här pösiga byxor. Det ser lite knäppt ut. Men de är skitsnygga och man får verkligen plats med ett par jeans här. För det är lite utrymme och det tycker jag är jättebra. Och sen så är det då som sagt utrymme här i foten. Så man får plats med tjockare strumpor om det behövs nu i vintern. Så att ja, jag är supernöjd över dem. Och ja, de är fruktansvärt snygga. Ifall ni undrar vad jag köpte de här. Jonbull så köpte jag dem på Djursko. Förra året på Djursko. Då kollade jag också på de här. Men då kostade de 1800. Så att jag är 200 kronor billigare nu. Så att så då skorna ut. Och jag är helt kär i dem. Jag är jättenöjd över dem. Och jag vill ta dem här sedan ett år tillbaka. Alltså sen förra hösten då. Så jag är jättenöjd över dem. Idag skulle jag egentligen ha flyttat upp mina extensions. Men när vi kom dit så var den som skulle göra det på mig tydligen sjuk. Ja, så jag antingen får jag en tid imorgon ifall hon var frisk och då är det klockan 6. Sen efter det kommer hon vara ledig 2 veckor. Antingen så får jag då tiden imorgon eller så måste jag vänta tills hon är tillbaka. Eller så får jag leta upp en ny frisör. Så jag vill ju gärna få det gjort innan skolan börjar. I can't do anything about it. Detta var då lite nya grejer och som sagt det var ni som ville att jag skulle göra en halvvideo. Eftersom att jag visade dem här redan på bloggen men ni ville se dem i en video.